jag tror det här kommer räcka. Hans? Ja? Den här ska torka. Så. Mm. Kan jag måla på den här? Ja, den kan du ta. Men vart är den där som torkar? Den ska inte vara där. Det var typ helt grönt eller så. Men alltså jag hade tänkt lite brunt här och så blått så. Nej, kanske. Ja, men det är bara att... Visste du att jag också målar lite hur jag vill, Anton? Jag målar inte exakt av Anton. Det ska inte vara blå. Här får du... Här finns ju de färgerna du kan ta. Jag ska ha brun. Där är silver. Silver? Nej, det här är silver. Jag ska ha silverögon. Kan den ha? Det brukar de inte ha med, men det är ju en elit. Jag har en kropp på den och den Anton. Kroppen ska bli också brun, va? Nej. Det blir en väldigt konstig Anton. Okej. Brun. Den är inte helt brun, det ska vara guldtaggar. Okej. Är det okej om den har guldtänder? Det är okej, men det är väldigt svårt att måla den, Anton. Tänderna okej, guldtänder då? Jag menar guldtänder. Det är väldigt svårt att måla, Anton. Ja, de får torka först. Så målar jag över de ställen jag har målat brunt på. Låt jag de där kropparna torka lite. Det var mycket brunt.